Kan du springa runt där i mitten? Kommer och fyller bra. Nej, det var rätt onödigt. Det satt mig på botten. Det var inte mig, det var inte mig. Alltså det finns vittnen till, jag känner att resten är helt preskriberat ögonblickligen. Ja, det är riktigt husvagn och sånt här. Det var trevligt. Tack. Jag måste bara ha med här nere också. Ja, Janne, han är på sjukstugan. Det är han, ja. Har ni slåss nu igen? Nej, han är på posten. Ja. Han var tvungen att skicka en grov paket. Uppkopplat på nätverk. Ja, precis. Avloppsnätet.